En cirkel, det vet de flesta vad det är. Men i matematiken så uttrycker vi det lite mer precis och säger att en cirkel, det är den kurva som består av alla de punkter i planet som befinner sig på ett bestämt avstånd till en punkt i mitten här. Den där punkten i mitten, det kallar vi för cirkelns medelpunkt då. Och avståndet, eller sträckan från medelpunkten ut till cirkelns rand, som cirkelns kant kallas, det avståndet kallar vi för radien. Om vi nu väljer två punkter på cirkelns rand och sen drar ett streck eller en sträcka däremellan, så säger vi att det där är en korda eller korda. Och om vi drar en korda igenom cirkelns medelpunkt, så kallas den där kordan för cirkelns diameter. Om vi markerar en liten bit av cirkelns rand, till exempel det där, så säger vi att det röda där vi ser, det är en cirkelbåge. Och om vi drar ett streck som precis tangerar, alltså träffar cirkelns rand, på det här sättet, så kallar vi det för en tangent. Och om vi drar radien i den här cirkeln, så är vinkeln mellan radien och tangenten 90 grader. I cirkeln finns det nu en mängd samband. Och nu ska vi titta på det som kallas för randvinkelsatsen. Den säger att medelpunktsvinkeln är dubbelt så stor som randvinkeln på samma cirkelbåge. Då kan man fråga sig vad det betyder. Och då börjar vi med att titta på vad en randvinkel är. Om vi nu drar en korda i den här cirkeln, så drar vi den mellan två punkter. Då hittar vi en korda. Och sen drar vi en till korda som börjar i samma punkt men slutar i en annan punkt på cirkeln. Mellan de här två kordorna då så bildas det en vinkel som jag kallar för x. Och den där vinkeln x, det är det som kallas för en randvinkel då. När jag nu drar de där två kordorna, så ställer de sig med sina ben. Så att mellan deras ben så har vi då en cirkelbåge. Och jag kan säga att benen där, ja, kordan där slutar i A och vi har en korda som slutar i punkten B. Och däremellan så hittar vi en cirkelbåge. Om jag nu markerar medelpunkten och drar två stycken radier från den medelpunkten, dels till punkten A och en dels till punkten B, så bildas det en vinkel nu mellan de här två radierna som vi kallar för Y. Och den vinkeln är det som kallas för medelpunktsvinkel. Och randvinkelsatsen, den säger att medelpunktsvinkeln är dubbelt så stor som randvinkeln på samma båge. Båda de här två vinklarna har sina ben på samma punkt A och B. Om vi då tittar på två exempel, så ser vi här uppe att randvinkeln som är 40 grader här, den står på samma cirkelbåge som medelpunktsvinkeln. Så om vi vill veta medelpunktsvinkeln där, så säger randvinkelsatsen att den är dubbelt så stor som randvinkeln. Så här kan vi direkt konstatera att y i så fall är lika med 80 grader. Och i fallet här nere så ser vi att randvinkeln även här står på samma båge som medelpunktsvinkeln. Och om medelpunktsvinkeln är 60 grader, ja, då är randvinkeln hälften så stor. Så i det här fallet ser vi då att x är lika med 30 grader.